Jag heter Lukas Ottosson och driver restaurang Rot som numera är en pop-up restaurang. För mig är det väldigt viktigt med matlagningen att det får vara roligt. Och det tror jag är det som har gjort att jag vill göra de här pop-up grejerna och att jag tycker om att laga mat ute i skogen. Det är en speciell känsla att få laga mat utomhus. Det är liksom, du får fler intryck av allt runt omkring dig. Så det är där jag njuter mest just nu när jag lagar mat. Känslan för mig när jag får min dotter Lo på ryggen och vi är ute och vandrar i naturen. Vi kan sitta ner med havsutsikt. Det är oslagbart. Jag tycker det är det finaste jag har. Jag har sökt årets kock väldigt många gånger. Har haft en dröm om det här sedan jag var liten. Sedan jag bestämde mig om att jag ville bli kock. Det har varit helt fantastiskt att få med i finaler och semifinaler. Och jag har lärt mig väldigt mycket av det. Nu är det dags. Final. Den här gången ska jag ta hem det här.